dags för parapet. Jag heter Janna. Eva. Och vi kommer köra ett 15 minuters gympapass idag. Och det här passet är i samarbete med Sigma. Och vi vill passa på att säga haka på och träna med oss. Och kan ni inte träna med oss live just nu så kommer det här klippet att sparas ner. Så ni kan kolla på det i efterhand och träna då. Och Eva, varför ska man träna? Man mår bra av det. Och kan man träna utomhus? Ja. Bara man klär sig efter väder. Precis. Ni får jättegärna dela klippet så trevligt om att vi kör. Och ni kan även söka på parapet på YouTube så finns det ännu mer klipp om ni inte kan få nog av oss. Men vi drar väl igång med våra pass nu. Så vi börjar med att gå på stället. Och ni får jättegärna kommentera och era bästa träningstips eller om ni tränar med oss just nu. Vi går med stora kliv. Så vi kommer att hålla på i cirka 15 minuter. Träna igenom hela kroppen. Det blir lite balans, kondition. Lite snabbt och gott. Så vi jobbar med armarna längs sidan också. Så vi får göra hela kroppen. Snyggt, vi stannar till. Så går vi ut och simmar i Storsjön. Stora simtag. Snyggt. Stora simtag. Dra ihop skulderbladen där bak. Så börjar vi med lite uppvärmning först. Vi får upp värmen i kroppen. Vi fortsätter simma på. Vi har 20 stycken med oss live. Hoppas ni hakar på. Vi kör lite parapetgympa. Vässa starten på veckan. Bra, vi simmar lite ryggsim hörni. Och som sagt, kan ni inte träna med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner. Så ni kan kolla på det i efterhand. Träna ner tid. Man kan träna antingen inomhus eller utomhus som vi gör. Bara klä på sig och njut. Eller göra pass både inne och ute. Exakt, dubbelpass. Vi som har sån solsken idag. Snyggt, vi stannar till, står lite bredbent. Och så sträcker vi in sidan. Evas favorit. Ja. Känns att man lever, vad brukar säga. Ja. Bra, vi byter sida. Sträcker där också. Dimitros är med och kör. Han hejar på oss. Snyggt. Vi byter sida. Sträcker där. Och Dimitros, man kör inomhus eller utomhus. En gång till på varje sida. Sträcker vi. Och så byter vi sida. Snyggt, fordret står klar. Vi kör en stor cirkel med hästen. Sträcker ut. Snyggt. Bra, vi byter av. Rulla där. Stora, starka armar, sådana emojis. Så vi stannar till. Vi ska luta oss lite framåt. Så raka ben, precis. Du bröstar framåt, luta framåt. Snyggt. Ingvar en guldmedalj vi vill visa. Framåt. Snyggt. Upp och ner. Det känns i baksida lår. All vikt på hälen. Snyggt. Kör några stycken upp och ner. Vi ska hålla händerna på höften, det är rakt i
Perfekt. Uppåt rumpan. Kikar vi in. Snyggt. Jag får kliva fram så att jag sparkar jag. Helt. Bra, vi lägger till en klapp. Perfekt. Klappar vi igång. Måndag. Jogga lite på stället så får vi upp brännen. Sista. Bra, kom igen. Upp och ner, upp och ner. Snyggt. Och så twistar vi sista. Kikar igång. Måndag. Bra, Eva. Vi får dansmosen. Snyggt! Stanna till här. Då ska vi börja med lite balansövningar först. När vi har en, när vi lutar lite fram så tar vi upp ena benet. Flygplanet. Flygplanet, bra Eva, då har jag koll på dem kallas. Stå bara så länge tills jag säger stopp. Tappar vi balansen, tar man bara ner benet. Men ut med armarna. Och så står vi. Bra Henke. Bra Eva. Snyggt! Vi byter ben. Vi kan skaka oss lite först. Skaka oss. Och så kan vi byta ben. Vi har 15 stycken med oss live. Du kan inte ha något ben som är lite stadigare än andra. Snyggt, bra Inge. Ja, så tar vi ner. Vi kan backa bak lite igen. Vi ser att... Vi byter ben igen. Och det andra benet. Slår vi på ett ben. Snyggt. Bra. Hitta balansen. Ja, så byter vi. Så som statyr som det står här helt stills. Hittar vi balansen. Det går lätt att man hittar någonting att titta på. Nu ska man hålla i en vägg och så släpper man den. Det är lite mer utmaning. Bra Henke. Några sekunder till, kom igen. Bra, det är där. Så innan vi kör nästa styrkeövning så gör vi lite upphopp. Så ner med händerna mot marken och så hoppar vi. 10 stycken. 2, 3, 4, 6, 5, 6, 7. 8, 9 och sista. Snyggt! Nu är det slut på vad vi ska köra då. Då är det så precis. Någon som ska flyga iväg och rädda någon. Superman. Precis. Tänk om det där benet. Precis. Någon som ska åka iväg och rädda någon. Vi sitter på balansen, tar man bara ner foten. Snyggt! Jag ska kunna till. Kom igen. Härligt. Vi biter. Sökar oss lite grann. Och så flyger vi åt andra hållet. Snyggt. Jonas Upphagen hakar på och kör med oss just nu. Så just nu kör vi Superman. Hitta balansen. Flyger iväg. Snyggt! Vi skakar oss lite grann. Så kör vi andra hållet en gång till. Vi ska hitta balansen först. Där, snyggt! Bra, och så byter vi. Andra hållet. Snyggt! Det är någon mer utmaning som sträcker man det andra benet lite till. Ja, vi stannar där. Då kör vi 10 på igen då. Snyggt! 2, 3, 4, 5, 6,
levererat. Gick upp det 90 grader, precis. Så vi böjer upp benet. Snyggt. Så högt man känner att man hittar sin nivå. Känns lätt, lyfter man bara upp det högre. Ska vi kalla den här övningen då? Jo. Typ som tranan. Tranan. Det blir bra. Vi har flygplanet, Superman och tranan. Bra, vi byter ben. Ambulansen på kissa bakom. Det är inte det som är någonting i alla fall. Bra, vi byter ben. Lyfter upp. Snäckt. Ja, inte. Salim från Singapore är med oss. Oj. Välkommen. Ja, vi byter. Sista gången tralan. Ja, jag tycker det är till. Kom med, kom med. Bra, nu kör vi 10 hopp till då. Snäckt! Man kan svettas utomhus.
Nej, nu kör vi sista hörni. Ja. Kör vi skidåttning först. Klara, färdiga, kör. Kom igen nu. Här är på upploppet, på Vasaloppet. Kom igen. Kom igång. Bra. Pulsen ska upp. Nu ska vi bli varm. Stora kvar. Snyggt. Nu kör vi lite nya knän. Vi går på en gång. Kom igen. Nu är vi varma. Finke, bra Eva. Kom igen, armarna med sidan. Det är bra, kom igen. Och så går vi på en twist. Sista nu. Dansar vi loss. Dansar vi i måndag. Eva visar vad snygga dansmos. Det är bra, kom igen. Lite, lite, lite del. Det är bra, kom igen. Stopp! Jag har jobbat! Det så här ska kännas efter att jag har ja. Vi är klara för idag. Ja. Det bästa är att vi är tillbaka redan nästa vecka. Så tack för oss! Så ses vi! Hejdå!